ሻሎም ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ሻሎም ግዝፈ ሻምሊን ከመይ ጸኒሕኩም አና ሓውኩም ሰላሐዲ ምስሓውና ሰሚና መጺና ደለና ሄርሃኒ ሃፍቲያ የብሩደ ሳላዲ መር ብሩደ ሰም እዝንጎ ንጎድ ወርድ ንዝበለጸ መዓልት ዝበለጸ ቃል ድብል ፕሮግራም ናይ ወደ ሃሪ ፕሮግራም መትበስተ ኡደት ፍደን በስተ ዳግን ኦኬ ሎማ አንተ ድማ ሻዋዓይ መዓልቲ ካብታ ሁሉ ጊዜ ንጎ ንቦነን ብባ መጽሐፍና ኢና ከነካፍለኩም ወይዶ ቢ ፖደን ኸንደ ዳግን som vi följer i det månadsvis boken vi har እዛ معلت نقربلكم دلنا قلب مصحف سلدلاتنا اذا مصحف ابيدكم تدليو كسع زدلكم مصحف كنسدلكم دلواتينا سمكم ادرسكم زلكم مبوطا طرح نقرنا och det här dagliga ordet vi har så är den skriven i en bok så för er som vill ha den tillgång så skicka till oss information så kommer vi kunna skicka den till er لو نكافلو قال املاح سلازا قدمنا نحنا دما نقدم مودبلي Och dagens ord det är eftersom Gud prioriterade oss först, låt oss prioritera honom först. مصحف كزارب كله ماتيوس معرف 6:33. Så i Matteus evangeliet kapitel 6 vers 33. قدم መንግስት አምላክን ጽድቁን ድለዩ እዚ ሁሉ ድማ ይውሰኸልኩም ይብል Det står nej, sök först Guds rike och hans rättfärdighet så ska ni få allt det andra också. ንግዚአብሔር አምላክ ቅድመ ዝኾነ ነገር ኣብ ህይወትና ቀዳምነት ክንቦ ይግቦይ Att vi ska kunna ge första platsen till Gud före allt, det förtjänar han. ምክንያቱ ንሱ ቅድመ ሁሉ ስለዘቀደመና Och det är för att han prioriterade oss först före allt. ማለት እግዚአብሔር አምላክ ኣብ ልቡ ዓብ ስፍራ ይዘለና Så vi har en stor plats i Guds hjärta. ኣብቲ ናይ መጀመርታ ክፍል ናይ እግዚአብሔር ዝለዓለ ናይ ልቡ ድሌትን ደረጃን ኣብኡን ዓና ሰሪዕና Så i hans första plats, i hans första vilja, det han vill göra Gud, han har satt oss där. ሰብ ማለት ኣብ ልብ አምላክ ዝለዓለ ክብረት ይዘሎ En människa är stor betydelse inför Gud. Det är den bästa världen vi har inför honom. ክፈጥረና ከሎ ካብ መጀመርታ ዘፍጥረት ውን እንተሪኢኹም ብመልኩዕን ብምስሉን ይድብል För när ni ser i de första kapitlen i första Mosebok, vi ser att han har skapat oss till hans avbild. ኣቶም ብሩኻት ክሳዕ ክንድዚ እግዚአብሔር ኣቀዲሙና Det är till den här nivå Gud har satt oss först. ንዓና ደጊሙ ንኽረክብ ድማ እታ ሓደ ወዱ በጃ ክሳዕ ዝህብ ይፍቂሩና Och även för att kunna försona oss med honom, han gav oss hans enda älskade son. እግዚአብሔር አምላክ ካብ ዘለዎ ተሮፍ ይኮነን ሂቡና Gud har inte gett oss hans rester av det han har kvar. ኖ ኢየሱስ ካብና አምላክ ዘለዎ ተረፍ ኣይኮነን Jesus är inte en rest eller en som var kvar för ኖ Gud. እግዚአብሔር ዘለዎ ይሂቡና Gud gav oss allt som han hade. ድሕሪ ጎይታ ወላ ሓደ ነገር ይብሉና አምላክ Gud har ingenting efter Jesus. ምክንያቱ ኢየሱስ ናይቲ ዘይረአ አምላክ ገላጻ አምላክ Och det är för att Jesus är den som visar fram Gud i det synliga. ኢየሱስ ማንነቱ ህይወት እዩ Jesus är hans identitet, hans liv. እግዚአብሔር ህይወቱን ዘለዎን ይሂቡና Gud gav oss hans liv, allt det han hade. ክሳዕ ክንድዚ እግዚአብሔር ኣብ ህይወትና ቀዳሞት ስለዝሰርዐና ኣብ ሓሳቡ ቀዳማይ ደረጃ ስለዝሃበና እዩ ኩሉ እንትኑ ሕሊፍ ይሂቡና Och därför, eftersom han har satt oss först i hans hjärta, han gav oss allt som han kan tänka sig ge. ከመይ ንሕና ብኩሉ ነገራትና ኣምላኽና ቀዳማይ ደይ ንሰርዖ Hur kan vi inte ge Gud allt det vi har och lägga han först då? ይመስለኩም ኾን ገለገለ ሰባት ከምቲ በኣፍና ንዛረቦ ንኣምላኽ ቀዳማይ ድሰርዓና ይድመስለና ግን ብግብርና ኹም ይኮና Ni kan ibland tänka att ni har satt Gud först i allt genom era ord bara, men ni kanske inte lever som det. ኣብ ሰሙን እኳ ሓንቲ መዓልቲ ካብ ስራሕኩም ኣፍቂድኩም ኣዕሪፍኩም ንቤት ኣምላኽ ክትመፁ ጊዜ ደይትውሲ ከመይ ጌርኩም ኢኹም ንኣምላኽ ቀዳማይ ትሰርዑ ብሂወትኩም När ni inte har möjligheten ens att ta en dag ledig i veckan för att kunna komma och ära Gud i en församling, hur kan ni säga att ni ger allt till Gud? ኖ ክሳዕ ክንደይ እግዚኣብሔር ኣብ ሂወትና ቀዳማይ ደረጃ ከም ደይ ሰርዓናዮ በትና ኣምላኽ ንቦ ጊዜ ብኡ ጌርና ኢና ንፈልጦ Så ett sätt att kunna testa oss och veta till vilken nivå att vi inte har satt Gud först i vårt liv, det är när vi kollar hur mycket tid vi har gett honom. እስኪ ክሓተኩም ንቤተሰብኩም ኣብ ሰሙን ክንደይ ጊዜ ትብኦም Så låt mig fråga er, hur mycket tid ger ni till er släktingar eller släkt? እንተ ደኣ ንሓዳርኩም ንደቅኹም ኣብ ሰሙን ሓንቲ ጊዜ ትኸልእዎም እንድሕር ኮንኩም ኣብ ሰሙን ሓንቲ ጊዜ ደይትረኽቦም እንድሕር ኮንኩም ብትኽክል ኣይኮንኩም እንትመላለሱ ዘለኹም Så låt mig säga till er, om ni inte ens ger tid för er familj, era barn, en dag i veckan, så vandrar ni inte på rätt sätt. ስለዚ ንቤተሰብኩም ኩሉ ጊዜ መዓልታዊ ጊዜ ኣለኩም Så ni har varje dag tid för era barn. ሰበይቲ ንሰብኣያ መዓልታዊ ጊዜ ኣለዋ En fru har tid till sin man flera gånger i veckan. ንደቃ መዓልታዊ ጊዜ ኣለዋ Till sina barn hon har dagliga tid. ሰብኣይ ንሰበይቱ ከምኡ En man till sin hustru samma sak. what about God Men hur mycket med för Gud?
نقال أملاخ كندي جزء لنا Hur mycket tid ger vi till Guds ord? نتصلوت كندي جزء لنا Hur mycket tid ger vi till bön? نحبرت كندي جزء لنا Hur mycket tid lägger vi åt gemenskap med Guds barn? قل تلمينا إنا بيت كريستيان نمت Vissa av oss vi blir tillbedd, vi blir pushade, man bönar oss att komma till församlingen. أنت عينت كريستياناتنا Vad är vi för sorts för kristna? كم زي عينت يود كنوت على بروخات Vi måste verkligen komma ut från det här sorts liv. كم يجيرنا إنا تلمينا نافت مس قدسان حبيرنا نجزي أبي ربنا كبر نقول سفرة تلمينا نمت Hur kan man bli tillbedd att komma till Guds församling? عزينا سقاويان سلازقوناي Och det är för att vi är väldigt kötsliga. أفت منفساو نجار سلاز إلناي Det är för att vi inte befinner oss i det andliga. حدا جزي زعبنا إيد مثلنا Vi tror vi har vuxit, جن كابت عم قولينا men vi är väldigt barnsliga. حدا جزي دفلتنا إيد مثلنا Ibland tror vi att vi vet جن saker, كأول حدا يبلنا men vi har ingenting. يسوس نتاجر بروح قريوا Jesus såg den här träden på långt avstånd. قدس إلا بزح فراري إلا Han såg att den hade mycket växt. كم تبروح قط الرأي وزنبرت زلوا مسيلوا مسكرة باكن Men så som han trodde att den hade frukt och han kom nära den, بادو وينا صنيعتو han såg att den var tom. بزحات كريستيانات كومينا وينا Och många kristna av oss har blivit så. مالت كم تبروح قويتا نولي كوننا Så som vi ser på långt avstånd, herre, vi är inte så. مالتنا وينا قويتا أبيوتنا كونشس بزخونا ما يندق قدامنا ده هبنايون Vi lägger inte Gud med riktigt medvetande i vårt hjärta, i vårt sinne, första platsen. كابس نجار زنملس Låt oss gå bort och vända oss från det här. صبحنا قويتا خاتنا Morgondagen kommer Herren fråga oss. شو أنت هيك نقول لينا Vad kommer vi ge han för svar? سرعات جيركم نبيت أملاخ تمرلسو Ha ordning och gå tillbaka till مس församlingen. قويتا أخل كيسي وصلوا Spendera tid med Gud. نز نجار هيت اللمانو Var inte folk som man blir tillbedd snälla för att komma till det här. بفتصم ديت اللمانو لجيزي متسالو Det finns en tid där ni inte kommer bli tillbedda för att komma till det här. مصحف قدس كزارب كله وانجيل ماتيوس I Matteus evangeliet معرف شدشته kapitel 6 كاب 19 صاب 20 حدا från vers 9 till 21 står det. مزجب كاب زلوا أبو دما لب خالو سلزي بلعي أبزي بلعو نقز أبزي نقزو سرقتي كعيتهم أبزي سرقو أب سماي دا مزجب جبرو مبر بلعي أبزي بلعو نقز أبزي نقزو سرقتي كعيتهم أبزي سرقو عم مدري نعختكم مزجب أي تجبرو. Från vers 19 står det: Samla er inte skatter på jorden, där rost och mal förstör och tjuvar bryter sig in och stjäl. Samla er skatter i himlen, där varken rost eller mal förstör, där inga tjuvar bryter sig in och stjäl. För där din skatt är, där kommer också ditt hjärta att vara. لبنا أفتا أوشتنا قدامنا الدرجة هبنا لزلنا قدعي زلو. Vårt hjärta befinner sig endast där vi har satt etta i vårt hjärta. كل نجاراتنا نايسجا نجار قدامنا سبات ندحر كوينا أفتنا قزنا أوزو سرقت دسرقو أب إزلو لبنا. Så om vårt hjärta tänker endast på det som är kötsliga, då befinner vi oss där det finns mal, rost och där tjuvar kan bryta sig. مزجبنا بسما يكونن مالتشو. Det betyder vår identitet är inte i himmelriket. مصحف قنتا هيوتكم بسمايات تسوبير يا مسؤول تبلع لزول حساب يزبل. Men Guds ord säger, era liv är satta i det himmelska, så tänk på det som är ovan. بروخات حواتي لو مخم حوكم كزاروبكم. Så mina syskon, låt mig tala till er som är broder idag. نجاليكم كم نيشتي ولودكم كزاروبكم. Till vissa av er kommer tala till er som är son. نجزابير قدامي درجانا هبو. Sätt Gud först. نجزابير قدامي درجانا هبو. Låt oss sätta Gud i den första أملاخ نايتر في جزينا أملاخ يكونن. Gud är inte en Gud som får det som är rest i våra liv. እግዚአብሔር ናይተር في ጊዜ ከአምላኽ አይኮነን Gud är inte din Gud som du ger rester bara. እንተ ደይ ኮይኑ ኣይትፈልጤን ይኽን ቆይታ Om det är så känner du inte Gud. አምላኽ ባርኩ Gud välsigne er.